Tillsammans med Agneta Bollme-Börjefors minns vi här i ettan år 2005 med kungafamiljen. Traditionsenlig pulshöjare under mellandagarna i ettan. This is something different. Your victim was having an affair, Inspector. Ingen julefrid för överklassens främste brottsbekämpare. Havis? När blodet har flutit och motivet hör till det förflutna. I want you to get out of there as quickly and as quietly as you can. Fyra nya fristående avsnitt med kommissarie Lindley, start torsdag i ettan. Årets fem första dagar inleds med svensk stjärnglans. Finns Maud Adam här? Har inte du varit i Playboy? Fem back till tåg! Oj, oj, oj. En stor saxofon. Peter Harrison! Mycket kan jag förväntat mig av Mona Malm. Det här är underbart. Undrar om vet hur många det var som tittade efter henne. Se dem som du aldrig sett dem förut. Hör vad jag säger! Varför ska du vara tyst när du inte är? Det är min dag. Stjärnorna på slottet. Seriestart nyårsdagen. Klockan 20 i ettan.